Lisa Stattan, dig hittar man precis överallt. Ja, visst är det typiskt. Idag hittar de mig på hästtävling, Änglahoppet. Sveriges största ponny- och ungdomstävling på Borås Ridhus. Vi har precis börjat, första dagen. Ni börjar klockan 8 i morse. Vi börjar klockan 8 i morse, ja. Har det gått och hur ser det ut? Det har gått jättebra. Många lyckliga vinnare, många lyckliga pristagare och många duktiga ryttare. Nu är vi inne på andra klassen, silverrundan. Och vi kör guldrundan kvar ett idag också. Så vi planerar att vara klara vid 8 ikväll. 12 timmars pass. Och sen är det lördag och söndag kvar, eller? Sen är det lördag och söndag kvar. Då är det kval 2 för alla imorgon. Börjar också klockan 8. Och sen är det finalerna på söndag. Börjar också klockan 8. Så det är bara att komma hit. Välkommen. Ja, du kan ju filma här och se vad vi har till de små. Detta ska alltså vinnas allting det här. Det här ska vinnas allt det här som står här. Ja, det är fullständigt otroligt. Ja, 75 prisutdelningar är det. Så att det behövs lite priser. Vad har du att göra? Ja, det är fantastiskt. Mycket grejer. Tindra Kordasik håller sig redo. Det kommer här, Tindra. Nu går det bara snabbare och snabbare. 22.81 upp i ledning i vinnan på Brandstad. 13 på startsignal. Långhemmans Frostig Bergkärna och Klubb. Kan springa.
20 eller Johansson har tappat hoppningen. Det här är ju vi som parkerar som ser ut på det här sättet och kör det. Och ser till att folk ställer sig rätt och sköter sig. Vad bra att annars ni finns. Annars får de såna lappar. Jag får se. Jag känner. Du bara sitter och gottar dig. Ja, idag. Ja, jag är uppställningsansvarig så att... Det är ganska högt. Det är layback. Uppdrag, va? Ja. Ja. Det är femte året jag gör det nu. Men det sköter sig. Ja, nu gör det där. Du är bara chef liksom. Ja, kan man säga. Jag hatar det. Oj, oj, vad bjuder ni på i grillen? I grillen, vi bjuder på hamburgare. Här kan man också få kokt korv. Och man kan få till lök, sallad, tomat. Dressing, hemgjord dressing. Det är väl någon sött gladkräm och så är det havregryn. Ja, men det är eller vad är den? Det är choklad. Choklad och havregryn också. Vad vill du ha? Nej, men jag tar vad jag får, tänk. Ja. Det är lite annorlunda. Jag vill ha mycket grädde, ja. Du vill ha mycket grädde. Två. Eller om det var till dig, då kanske jag kan ha mer grädde på den. Det är så gott. Ja, det... Tommy Pretorius, kan vi få en sång? Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Ja, tack. Änglahoppet avgörs i Borås ridhus för 31:a gången. Och chef i Borås ridhus, det är du. Hur har det gått hittills? Det har gått fantastiskt bra hittills. Vi har många glada barn och ungdomar som är här och tävlar. Så det är jätteroligt. Hur många starter? Hur många ryttare? Ja, vi har fulla klasser. Idag är första dagen. Men vi har två dagar till, lördag och söndag. Också fulla klasser. Så det är från 8 på morgonen till 8 på kvällen ungefär.
börja rida, hur gör man då? Då kommer man till Borås ridhus och så får man en fantastisk ridlektion av oss. Och man behöver inte ha en häst med sig heller, va? Nej, det behöver man inte ha, nej, nej. Nej, ni får komma till oss så fixar vi det. Vi har de sex främst placerade nu inne på banan. Vi ska gratulera sjätte pristagaren ifrån Bildals ridklubb, Ebba Kivendel. Tillsammans med Justin Edvardinger upp ett felfritt 24-60. Femte platsen till Tosserins ryttarförening Jolin Johansson. Här med Santiago felfritt 24-50 Jolie. Det gärna priset går till vinnare med Hanna Nilsson. Hanna Nilsson tillsammans med Martin O.G. felfritt 2039. Tredje priset till Färshärans RF Tilla Eld. Rina Kukilsimas felfritt 2379. 1900 killar snabbare hinner vi på andra platsen. Västerriksportens Olivia Saraberg. Med Tango Lady felfritt 2360. Och nästan sekunden snabbare hinner vi på första plats. Segrare Vilma Fransson. Här med Eivor för Jönköpings fältfrittklubb. Det är lite barsätt felfritt och absolut snabbast under hela klassen. 22.81 segertid. Nu att det är igång. Det har väl varit lite planering och sådär, förstår jag. Vi har planerat ett tag, det har vi, så det är jätteskönt att det är alltid kul när det börjar. Men du, det här Änglahoppet, den har man ju hört talas om många gånger, den här tävlingen, och det känns som en ganska klassisk tävling. Men hur stor är den? Hur stor angelägenhet är det? Det är en av Sveriges största ponnytävlingar, och det är 31 året som vi anordnar det i år. Och det finns en liten talesätt inom ponnysporten att har du inte hoppat Änglahoppet, då har du inte hoppat ponny. Så det är en stor sak att komma in. Och då innebär det att det kommer folk från hela landet? Jajamän. Ja, men hur högt är det nu då, brons? Hur höga är hindren som du ska över? Idag hoppade jag en meter som är B för kategori D. Ja, jag fattar ju precis vad du menar. Men det är alltså en meter höga hindren? Ja. Är det högt? Nej. Du tycker inte, du hoppar högre än annars eller? Nej, men jag tycker inte det är högt längre. Okay. Men för mig då som har suttit på en häst som har gått lite långsamt fram, om jag skulle sätta mig på...